Jag heter Carl Heath och jobbar på RISE, Research Institute of Sweden. Och tillsammans med 30-tal skolhuvudmän, forskare och företag har vi de senaste 4 åren utforskat och skapat bättre förutsättningar för hur man kan införa programmering och skapande med IT som material i skolan. Under de här åren har vi lärt oss oerhört mycket saker och vi vill fortsätta det här arbetet framåt. Men för att kunna göra det behöver vi er hjälp. Det vi vill åstadkomma i det enklaste formatet är att kunna fortsätta tillsammans, skapa nätverk och mötesplatser, dela information och kunskap och underhålla de nätverk som har byggts upp under flera års tid. I en förlängning och med fler engagerade och intresserade så kommer vi också kunna få möjlighet att fortsätta att testa, recensera och pröva olika pedagogiker och teknologier för att skapa bättre förutsättningar för alla i utbildningssektorn att möta utmaningarna med programmering och skapande med IT i klassrummet från förskola till vuxenutbildning. Och med ytterligare resurser så kommer vi också kunna skapa utbildningsmaterial, nya typer av nätbaserade korta kurser, lektionsmaterial, allt eftersom ny teknologi och nya möjligheter uppstår. Vi vill gärna bidra och för att kunna göra det så behöver vi allihopa hjälpas åt. Så stöd det här projektet och hjälp oss att ta skolan vidare i en digital tid.